inga jävla kommentarer här, så hör du. Hur känns det, Niklas? Är det bra eller? Jättebra. Hur, vi ska iväg och träna nu här en kvart. Skönt. Ja. Hur känns det att vara utomlands? Är det första gången? Ja, första gången i Polen nu. Ja, ja. Ska du med? Ja, ja. Ja. I crib. Lönnfanerad garderob. Direkt från Krakow. Här har vi toaletten. Även spadusch. Med en duschstråle här. Är det sån här massagemunstycke på? Ja, Alex och jag masserade varandra ganska hårt i natt. Ja, så han behövde det, sa han. Det är ju då lyxiga sovrummet. Med salongen? Ja, lite salong, sovrum, vardagsrum, kök. Där vi har lite godsaker som vatten, kaffe, vattenkokare. Åh, vattenkokare. Och så, häng med här till balkongen. Fantastisk utsikt. Kök. Ja, åh, kylskåp. Ja, kylskåp menar jag. Här har vi galler, ifall någon blir jävligt ledsen så blir man ju hindrad här i alla fall. Det är skönt. Man kan ju bli lite ledsen här. Ja, det är äkta. Men nej, men jag gillar Polen. Hej Gabriel. Tja. Läget då? Det är bara bra, själv. Ja, det är bra. Är du laddad? Som fan. Är det första matchen idag? Ja. Let's kick some Russian ass. Ja, och är ruski? Yes. Babushka. Nastrovia. Va? Babushka Nastrovia, Svedania. Ja. Hej Bea. Hallå. Vet du hur man säger... vet du hur man säger ja på polska? Tack. Nej, men vet du hur man säger ja på polska? Ja. Nej, man säger nej. Yes. Ja, precis. Fast det är väl... Nej, man säger tack betyder ja. Ja, är det jag som betyder tack? Tack är ja. Det är som igår när jag skulle gå ut från... ja. Eller där vi äter. Så var det en polack som sa tack, tack. Ja. Och jag bara, ja, tack, tack. Så jag, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Hallå, alla. Är du hemma? Hallå! Tjena, tjena! Tjena Nisse! Vad fan händer man? Är det bra med chefen? Det är bra, hur du sätter ner. Vi måste ha ett allvarligt snack här. Allvarligt snack! Hur är det med kossorna hemma då? Kossor har vi ju inte, vi kallar ju det för inte med någon, men... Ja, ooooh! Hashtag... sexism. Ja. Men fan vad kul att se dig! En champ, ska jag kalla det för champ? Absolut. Du vann ju junior-VM i Polankawi, Malaysia. Jag gjorde det. Och det var första gången du var utomlands. Ja, första flygresan. Oj! Vågen, kom igen, kör vågen. Och här har vi din tränare. Tja, tja. Tja, och du heter inte Nils. Jakob Hallberg. Jakob Hallberg. Glöm aldrig det, glöm aldrig det. Med de berömda tatueringarna. Ja. Vad tycker du om Polen då? Ja, du. Ett schysst kärnkraftverk här utanför i alla fall, så... Det är inte kärnkraft, det är kolkraft. De har inte råd med kärnkraft. Nej, nu ska vi sluta tracka Polen. Ja, de har god kurv i alla fall. Har jag en kurv, så hoppar jag i elva! Du ser det. Här kommer han. Vad säger ni, är ni taggade eller? Ja, ja, nu ska vi käka lunch! Det var Rasmus, jag tycker han missa. Ja, men sluta. Kommer hunden. Hej, hur är det då? Skitbra! Ja, skön. Vet du vem du får möta här första? En finska. Åh, de är så dåliga så det är skitenkelt. Eller hur? Ja. Gå upp och knäppa på näsan bara. Ja, ja, ja. Sparka in ja, men det... Ja, det har vi bort. Facet eller? Ja, det var facet jag menar. Ja. Kortet här. Vad fan kortet nu är? Här är kortet. Kisarvus. Sidekickar i face här. Sidekickar i. Ja, du är så jävla ro... Hörru, Peter. Alltså, sen när du börjar bli för gammal för att hålla mitt. Ja. Kan inte du... Alltså, ja. Hey, det är ja, skitsamma. Okej, men du är ett annat arbete. Du kan ju vara så här ståuppkomiker på Norra Brunn. Ja. Då kan du köra in. Alla kommer bara asgarva. Shit, mycket kass. Fisen hade, jag känner. Ja. Ja, 100 spänn på kväll. Tjena! Läget då, champ? Bra. World champion. We are the champions. No time, kolla här. No time for losers. Ja. Hur bra, du rätt. Fan vad skönt. Hur känns det då? Känns bra. Det blir gott att käka lite polsk lunch. Ja, vi får se. Ja, men det är Miss Piggy och så är det kycklinggulasch. Ja.
okej. Okay. Du får välja. Men då ska jag välja, precis. Ja. Hur ser det ut? Ja, skönt. Bra. Bra. Känns det bra då? Ja, det känns jättebra. Vet du vem du får mörta? Nej, jag vet inte. En tredje viktklass. Jaha, det är inte klart? Nej, det är inte klart. Okej, okay, okej. Okay. Bra. Gick ni igenom reglerna Lotta? Nej. Vi kör utan regler i år, det är nu. Skönt. Men du var bäst som vanligt, eller? Snyggast också. Oh. Hello Antti, I heard that the Finnish team are busted using steroids, is that true? It's only me, okay. not in Finland. Oh, it's okay. Okay, only you. I heard that the team Sweden use Viagra. Yeah, is yes, true? Yes. No, it's only me. We have decided to only a very small opening ceremony, so we can get the competition going. Jag tyckte det funkade jättebra. Jag tyckte Borum gjorde riktigt bra ifrån sig. Han gav inte turken en enda sekund vila. Men känns det inte jobbigt att han slog in en dansman? Nej, jag hejar på Borum. Ja. Har du varit duktig idag? Det är därför du får choklad. Det är ingen tröstchoklad det där va? Nej. Det är en ägarchoklad. Det är en riktig choklad. Ja. Äg den där jäveln. Äg. Vem mötte du? Bulgarien. Ja, men de ska ju ha. De ska äga. Fan vad kul. Grattis. Tack. Ja. Och du är glad och stolt? Nej. Nej. Jag vill ställa en ganska så här ovanlig fråga. Hur känns det? Ja,
Det är så bra. Fan vad bra. Snyggt. Tack.